De här båda vinklarna de kallas för sidovinklar. Så. Och så ska jag ställa upp ett uttryck, eller jag ska ställa upp en ekvation för lösningen av de här båda vinklarna och tala om hur stora de är. Och jag ser att jag har glömt skriva att det ska stå X plus 42 grader. där. Sådär naturligtvis. Så då sätter jag igång. Då är den vinkeln X plus den här vinkeln som är X plus 42 grader ska vara lika med ett halvt varv som är 180 grader. Sådär, jag tar och lägger ihop de här två Xen så får jag två stycken X plus 42 är lika med 180. Och så sen får vi dra bort, vi tar minus 42 grader. Och minus 42 grader. Där ska vi ha en grad. Där ska vi ha grad. Så där. Då kommer de två att ta ut varandra. Och där får vi då två stycken X. Och det här då om jag drar bort 40. Så från 180 så blir det 140. Så det här är 138. 138 grader. Och så sen ska jag dela med, dela med två. Jag ska se här om jag får till färgen. Dela med två. Och dela med 2 Så får du att x är lika med 138 delat med 2 som är 69 grader. Så den här vinkeln den är 69 grader. Så jag skriver svar. Vinklarna är 69 grader. Och sedan så är det då 69 grader plus 42 grader som är 111 grader. Så 1,1,1 grader. Det är den andra vinkeln.